Hi guys. Nu. Pink. Pink. Okej. Okay. Vi tänkte kolla på en kille dö. Och jag tror vi gillar den där videon ganska mycket, va? Vi kollar på. Men inte på den. Vad gör du ens? Spelar ju. Ja, vi ska ju visa. Vad vi ska göra idag. Men då får jag, och sen ska jag spela igen. Vad? Jag kan inte spela hela tiden. Nej. Okej då, vi, okay. Vi leker med gussidjur sen. Vi leker med gussidjur sen, okej? Okay? Ja. Och sen spelar vi Roblox igen. Vill du kolla på någon boxa? Eller vi tänkte kolla på fotboll, men det var inte så roligt. Men det är som vem vill köpa den här kepan med den här Super Mario Odyssey, då köper man vad som man köper i kläderna. Vad man köper kläderna där kan man hitta kepan. Och kolla här. Kolla, ser ni? Det är nej, man ska ha så här typ. Nu ska vi kolla på en kille. Fireworks. Ja, fireworks. Är det inte den där killen? Jag vet inte. Jag vet att det dödar mig. Varför? Det dödar mig. Okej. Okay. Oh, Rick? Det där ser skitroligt. Ja. Aldrig! Ska jag typ ner in i huvudet? Kanske. Du tog det inte mig. Sluta. Aj, sluta. Men du dör. Nej, jag skojar. Hur snabb är han ens? Vad är det för bajskorv? Va, det där är inte ens djupt. Men det här är is. Det är djupt då. Han tänker spricka med den. Han är bäst på fireworks. Det där kommer bombas. Det kommer att bombas. Det är nog lite. Sådär lite. Nu får man axels. Då måste jag göra någon damage, visst? Ja. Och det finns ju skelett på det. Du måste göra någon damage. Oh, det måste jag göra. Ja. Jag tror det är vatten inne. Jag också. Det kommer att bli vatten. Ja. Den som tror att det är vatten, den tar, den subscriba upp. Jopp, du kom det vatten. De som subscriba uppåt hade rätt. Ja, de som skriver ner hade fel. Ja. Kolla. Och nu måste det bli vatten. Ja. Skriver uppåt. Kolla. Och det måste vara vatten. Visst? Ja. Om vi provar här. Om vi gör det här hemma, jag inte det. Ja. Ni måste bli stora. Ja, som han. Ja, annars. Det måste vara vatten nu. Ja. Om ni inte är stora och ni gör det där när de är små. Då. Aldrig. Då kommer jag ha stängt munnen i en hel dag.
Och ni gör det. På riktigt. Och ni gör säg det. Om ni gör det. Om ni säger inte. Om ni inte säger det. Och vi får prova det. Vi får prova det. Men är det inte nära. Visst. Va? Va? Och det måste göra någonting. Ja. Du har inte blivit en enda vatten. Det måste ha varit vatten. Vi hörde någonting som vatten. Ja. Det var roligt om det sjunkte och då alla is for. Va? Jag har haft. Nu måste det vara vatten. Den kommer att explodera. Men där kommer att explodera. Jag har haft det så. Det exploderar. Så mycket att det brann. Kolla. Nu kommer det. Ja. Nu måste det vara vatten på riktigt. Annars går jag hem på riktigt. Det måste vara vatten. Ja. Kolla. Det där finns en dusk. Jag har haft en sån. Den kan explodera shit. Mycket. På snön går det inte så mycket. Ja. Nu måste det vara vatten. Nej, det där är nej. Det, oj. Åh nej. Den kan explodera. Ja. Jag har haft en sån. Och det kommer att explodera. Se hur jag sa det. Jag provar sånt och hela iset. Nu måste det vara vatten på riktigt. Vi ser bättre än oss därför vi är typ 20 år. Jag är 20 men jag går i 2 år. Jag går i nollan. Varför jag är 6 år? Va? Inget enda. Den där har jag haft. Anatol och Anatol. What? Jag visste det. För jag har drömt om en sån där. Jag kollar efter något annat. Det är bajskor. What? Det där brann in. Så... En brand. Vi kollar på den. En brand. Vi kollar på den där. En batteribrand. Där. Det var... Och sen kastade han i India. Så han kunde göra hålet. Jag vill ha kinderpinguin. Det är inte här. Jag lovar er. Lek inte med dem. Lek aldrig med en sån. Ja, och nu bygger en sån till. Vi har blivit här. Ja. Skitad. Ja. Vi kommer se. Om ni bygger en sån åt er pappa, då kommer er pappa bli inte stolt. Kolla. Den spr... Det är ingenting. Men det kommer att brinna. Och visst det skulle brinna. Lik aldrig med en sån där chock. Och en liten. Ja. Det får inte lika. Det blir... Lek aldrig i livet med sånt. Då kommer ni brinna hela i era hand. Och ni gör det när ni är stora. Det är okej. Okay. Ja. Inte när ni är små. Den där är jätteliten.
Man kan brinna sig då. Va? Jag tror att hela kan tänkte brinna. Jag också. Den kommer att brännas. Jobb. Varför kommer din kjellpadda? Och sen sover. Sover emoji. Va? Vad nog? Hej då. Hej då. Du ska inte hem.